en del som jag möter, de har någon, jag upplever att de har någon slags farhåga att om de skulle bli strukturerade så blir man ju väldigt fyrkantig liksom. Man ska liksom in i en box och kan man inte bara få vara sig själv? Man kan vara lite skön. Kan man inte få lite skön istället? Man måste vara så himla strukturerad. Det är ju så hårt. Åh, tjena, hallå, välkomna till Loungepodden. Kul att ni lyssnar ännu en gång. Det värmer fasen så mycket alltså. Så tack, tack, tack för att ni lyssnar. Och det här avsnittet och den här veckan gästas vi av en riktigt spännande gäst som heter David Stjärnholm. Han är Sveriges enda och främsta och bästa struktör. Och vad det är, kort sagt så är det egentligen en, låt oss kalla det för personlig tränare i struktur. Hur kan vi bli mer effektiva? Hur kan vi bli mer strukturerade? Och hur kan vi organisera och fokusera på rätt saker så att vi får mer tid över till annat? Allt ifrån att prestera ännu bättre på jobbet eller till och med kanske få mer fritid. Och det är exakt det David har designat. Han har designat ett arbetssätt och ett privatliv för sig själv så att han har 3 dagar ledigt i veckan. Går ni inte igång på det så vet det fasen vad man ska gå igång på. Så vi går in väldigt mycket på det, allt ifrån to-do-lister, hur man ska jobba med det, hur man ska jobba med liksom att skapa en mer effektiv vardag så att man behöver ta färre beslut, så att man tar bättre beslut. Hur ser hans vecka ut? Hur ser hans vardag ut? Hur ser hans strukturer ut? Hur ser hans liksom rutiner ut? Är det någon som ska besvara de frågorna så är det Sveriges enda struktör som sagt. Men nu ska jag sluta babbla här. Här kommer samtalet med mig och David Stjärnholm. Välkommen till David Stjärnholm. Tack. En ynnest. Nej, men det är ynnest att ha dig här, skulle jag säga. Ända från Göteborg. Ja. Mm. Och du har precis kommit från en föreläsning här i Stockholm, va? Precis, jag har föreläst på Kistamässan på personal och chef 2019-konferensen. Kul. Mm. Vad föreläste du om? Vad var ämnet? Om struktur. Vilken chock. Eller hur? Hur man får mer tid över till det som är viktigt genom att arbeta strukturerat. Okej. Okay. Mm. Och jag har sett fram emot, jag har sagt det till dig här utanför podden, att jag har sett fram emot det här avsnittet riktigt länge. Vi bokade in det här för länge sedan också. Jo. Och jag ser verkligen, verkligen fram emot det här. Det här ska bli spännande och jag förväntar mig att jag ska få så många struktureringstips så att liksom, jag blir världens mest framgångsrika person här nu. Okay. Så det är stora förväntningar. Härligt. Men det jag tänkte på då är ju att det här är en långformatpodd så jag känner mig ganska lugn. Så jag har så mycket tid att fråga dig alla frågor jag är nyfiken bra. På. Men hur lägger du upp en sån här föreläsning då? Jag misstänker att det inte är längre än 2 timmar i alla fall, eller? Nej, 90 minuter var det. Ja. Mm. Hur tänker du liksom vad du ska få in då? Vad jag ska ta upp liksom? Ja, är det anpassat till publiken? Vilken är dum fråga kanske? Ja, jo, men det är det ju. Mm. Alltså, på en sån där mässa så är det ju publik som är väldigt blandad såklart. Och jag vet ju inte var de kommer ifrån. Det är ju helt annat än om jag gör verksamhetsanpassade föreläsningar, vilket jag gör mycket också. Så egentligen så vet jag ju inte vad de behöver. Jag kan ju bara göra ett antagande att de är som folk är mest. Så folk brukar vara liksom. Då vill jag ju kunna ge någonting till alla sorter på något sätt. Så att den här föreläsningen som jag höll idag, den är väldigt bred i sin ansats kan man säga. Eller i omfånget. Alltså jag tar upp många olika aspekter utav detta med att arbeta strukturerat. Då. Och jag tar upp de vanligaste strukturmisstagen som folk gör och belyser dem på ett lättsamt och avväpnande sätt, är min ambition åtminstone. Mm. Och så delar jag med mig en massa tips och verktyg och knep som kan hjälpa oss att undvika de här fallgroparna som vi så lätt råkar ut för. Mm. När det handlar om jobbet i första hand. Men dina struktureringstips, och får man ihop jobbet på ett bättre sätt, då får man väl ihop privatlivet lite bättre också. Ja, det hänger ihop, gör det ju. Och de där tipsen och arbetssätten som man kan ha på jobbet vad gäller struktur, det kan man också tillämpa i sitt privatliv. Om man liksom tänker på en metanivå. Jag menar, på jobbet så har vi projekt och vi har saker att göra och vi får massa inkommande information och mejl och sådana saker och meddelanden. Och så är det också i det privatlivet. Jag menar, privat så har vi också massa projekt och stugor och semestrar och renoveringar och massa saker att göra. Så att jag menar, på ett metaplan så är det ju, så kan man ju betrakta det som samma sak. Sen kanske man inte har så mycket avstämningsmöten och visionsworkshops och sådär privat. Eller också har man det. Det beror på hur partnern är. Ja, det är lite olika. Men man kanske behöver ändra lite terminologi och sådär. Ja, exakt. Men, workshops. Men om man är lite frisinnad sådär, så går det bra, tycker jag.
Hur ser ditt privatliv ut då? Du bor ju i Göteborg, va? Mm. Och med någon partner? Med fru och tvillingar på 12. I ett hus på landet, nära havet och nära stan. Ett normalt svenskt liv egentligen. Det låter ganska så, ja. Med mycket stress och press i vardagen. Nej, det tycker jag inte. Varför jag säger det, för att jag vet att du har blivit ganska duktig på att du har ledigt på fredagar också. Ja, jag kör ju vad en kund kallar för 37-15-4-metoden. Jag gjorde ju det innan kunden berättade att det är det jag gör, om man säger så. Okej, okay. Ja. Vad hette det, sa du? 37-15-4-metoden. Okay. Ja, men jag skulle hålla en föreläsning, det var för ett par år sedan nu då. Och Fredrik, som min uppdragsgivare hette då, och han heter fortfarande det, och han är fortfarande min uppdragsgivare. Men han sa, ja men du David, vi tänkte att vi ska köra också den här 37-15-4-metoden. Och jag visste inte vad det är, vad han menar med det liksom. Men då sa han, ja men du jobbar ju 37 veckor om året och så är du ledig 15 och så arbetar du 4 dagars vecka. Och det är ju så jag gör, men jag har inte tänkt på att det är en metod. Men låt säga att det är en metod helt enkelt. Okay. 37-15-4. Men fanns metoden eller kom man på det? Nej, det är bara att jag har format min, eller snarare vi då, för nu snackar vi privatliv också. Tillsammans har jag och min hustru har ju format vårt privatliv på det sättet, eller hur vi lagt upp i hur vi jobbar. Så att det blir så. Jag tycker om att arbeta och jag tycker om att vara ledig, och det är otroligt värdefullt för oss att ha lediga fredagar tillsammans. Och ni har båda fått till det? Ja. Det är en intressant grej. Jag tror det är många som strävar åt det hållet men inte får till det. Det är möjligt. Mm. Och det är ju inte heller för oss, så har det varit gjort i en handvändning, men vi har ju vetat hur vi vill ha det, och så har vi över tid skruvat och filat så att vi hittat en modell som funkar för oss i alla fall. Och jag säger ju inte att det här är något som alla borde köra eller så. Men jag tror det gäller att hitta sin eget sätt att få tillvaron att funka så att man trivs. Jag tycker det låter sjukt intressant. Mm. Och vad skulle du säga om man får förenkla hela processen som ni har gått igenom? Skulle vara framgångsnycklarna i att lösa ett sånt liv? Ja, men jag tycker nog så här faktiskt. För att tala om hur jag har gjort då för att få till mitt arbete så att jag kan göra på det här sättet, så är ju det verktyg som har hjälpt mig mest, det är vad jag kallar för min mallkalender. Alltså, jag har för ett antal år sedan skapat en parallell kalender. Jag har min vanliga kalender med riktiga kalender och så. Okay. Pratar vi digitalt nu? Absolut, det gör vi. Ja, men då är det ju, rent praktiskt så är det ju, jag kör ju Mac då, så det är en Mac-kalender helt enkelt, den vanliga iCloud-kalendern. Men så har jag skapat en parallell kalender, en ny kalender, man kan ju skapa många kalendrar i kalenderappen. Mm. Mm. Så då har jag skapat en ny kalender som är orange, som jag kallar för, veckonorm. Det är lite hårt, men det var ett roligt ord tycker jag, veckonorm. Hur jag vill att mina veckor ska vara. Spännande. Ja, och i den så ritar jag upp, jag liksom ritar upp tiden så som jag, på de olika dagarna så som jag ville att de skulle vara i den bästa av världar. Och sen genom årens lopp då, och ger det några år liksom, så har jag haft den kalendern synlig och påslagen då samtidigt som i vanliga kalender, så att i kalender så ser jag ju bägge kalendern, alltså i appen ser jag ju bägge kalendern samtidigt. Och så fort som jag sitter i liksom min vanliga kalender och ska hitta en tid att träffas och spela in podd, säger vi då, eller vad det nu kan vara, så ser jag ju samtidigt också hur jag önskar att veckan var. Och så försöker jag hela tiden då få den riktiga kalendern att bli som önske- eller veckonormskalendern. Fan vad bra! Ja, och det går ju inte från början kanske. Man kan ju sällan bara ändra allting så, bara som man vill ha det. Men man kan ju hela tiden sträva åt och hitta, liksom försöka få till det. Mm. Och jag menar, lite mer konkret då, så det som jag har ju fortfarande den här kvar, för att jag har ju fortfarande, jag tycker inte att min tillvaro är liksom optimal, att det är nu är det klart liksom, utan det är hela tiden så att jag vill fila ytterligare och sådär då. Och nu så vill du veta hur den ser ut ungefär? Ja, ja, absolut. Ja, för nu är vi inne på detaljerna, ja. Men så är det. Så i min mallkalender ser ut så här, att på måndagarna så vill jag vara på kontoret i Göteborg. Jag har kontor mitt i Göteborg då. Så då är det liksom på kontoret, och så har jag max 2 möten på dagen. Jag orkar inte ha mer än 2 möten. Jag har märkt att boka in fler möten så blir jag inte
blir jag inte mitt bästa jag eller min bästa yrkesman möte 3 och 4. Utan två möten, då blir jag liksom, då funkar det. Mm. Tisdagarna så vill jag vakna hemma helst. Mm. Alltså, vilket innebär att jag vill bara ha uppdrag som börjar så att jag kan åka hemifrån på morgonen helt enkelt. Mm. Tisdag morgon. Jag vill helst inte åka iväg på måndag och ligga över någonstans på något hotell. Förstår du? Mm. Så. Mm. Så nära Göteborg då vill jag ha uppdrag på tisdagarna. Onsdag, torsdag så kan jag ha uppdrag var som helst. Spelar ingen roll. Fredagarna är vi lediga. Är det nu så att jag inte får uppdrag tisdag eller onsdag eller torsdag, så har jag också skrivit in i kalendern att då står det så här: om du inte får uppdrag, vik hela dagen åt någon strategisk uppgift. Alltså utvecklingsarbete. För jag vill inte att en sån där då utebliven uppdragsdag, om man säger, att den bara ska gå till lite småmejlande. Mm. Alltså, mm. För det blir ofta, då känns det ofta som att det är spilltid på något sätt. Att det blir liksom ingenting av det riktigt. Sådär. Men, utan då vill jag ju kunna vika den dagen till att verkligen arbeta med utvecklingsarbete. Det är alltid någon ny, det är kanske någon ny tjänst jag ska utveckla, eller ny föreläsning, eller utveckla någonting i min verksamhet då. Så ser den ut nu och det känns väldigt bra. Och i regel så blir det ju så också. Det där är riktigt intressant. Mm. Och du jobbar ju med, det är väl passande nog att förklara det nu. Du föreläser till hur många procent av din arbetstid? Alltså, ja, nej, men det är ju det jag gör. Det är det du gör. Ja, alltså jag föreläser långa korta föreläsningar. Mm. Korta föreläsningar för mig är från 40 till 90 minuter. Det är en kort föreläsning som jag hade idag till exempel då. Sen har jag halvdagar och heldagar. Sen tar jag också mig an personer på tumman hand lite då och då. Men det är en tämligen exklusiv produkt. Mm. Så att det är inte så mycket som jag gör det. Utan mest är det föreläsningar. Mm. Hur får du in det i din normkalender då? En dag så har jag antingen föreläsning eller hjälper någon på tumman hand, så. För då viker jag allt en hel dag. Just det. Det där var superintressant. Det där kommer jag verkligen göra. Vad är det för app du använder som kalender? Är det... I datorn, i min Mac-dator då, så är det vanliga Mac-kalendern. Men i telefonen så tycker jag om Weekcal, som många tycker om. Också. Ja, jag har den också. Mm. Bättre vyer tycker jag. Mm. Bra översikt. Ja. Ska vi göra som så att vi pratar om struktör, det du är. Mm. Du är världens första och enda struktör, va? Ja, kan man väl säga. Ja. Och jag förstår ju ungefär vad det betyder. Jo. Du får gärna utveckla. Men struktör för mig är ju en person då som hjälper andra att styra upp sin jobbtillvaro, sin arbetssituation, så att de mer hinner det som de verkligen vill hinna i sin vardag. Och får arbetsdagen att bli smidiga och få saker gjort på så lätt sätt som möjligt med hjälp utav struktur. Och för mig så är ju struktur knep och verktyg och metoder som vi kan använda i det yttre i mångt och mycket. Inte så mycket, jag jobbar ju liksom inte med motivation eller sådana saker, eller det inre egentligen, utan det är mycket det yttre och konkreta och metod och verktyg och sådär då. För mig så började ju det här intresse för ämnesområdet med att jag själv behövde detta. Eller jag behöver ju detta. Alltså jag är ju väldigt tankspridd. Och samtidigt så är jag intresserad av väldigt många olika saker. Så att, vilket kanske hänger ihop med tankspriddheten. För om jag hör någonting om någonting som jag inte tänker på, som jag inte håller på med just nu, så blir jag intresserad av det där. Mm. Eller så. Jag vill lära mig massa nytt hela tiden och så också. Mm. Och tycker det är fascinerande med väldigt mycket grejer. Ja. Vad är du intresserad för grejer? Nu blir jag nyfiken. Just nu? Ja. Ja, men just nu så är jag väldigt intresserad av hur Los Angeles växte fram på slutet på 1800-talet. Jag är intresserad av hur alltså amerikanerna då tog över, eller hur de omtolkade den europeiska arts and crafts arkitekturstilen till att göra sin egen variant. Och hur den då utvecklades ur då den viktorianska arkitekturstilen som var dominerande på 1880-talet i Los Angeles, och hur det växte fram till de här otroligt vackra små bungalowhusen som finns så mycket kvar ändå. Mm. Där. Det är jag intresserad av. Och så är jag intresserad av mekanik. Jag vill lära mig om hur kugghjul funkar och mekaniska
mekaniska rörelser, hur man kan få en cirkulär rörelse att bli linjär till exempel och bygga apparater och sånt. Okej, okay. Ja, jag skulle vilja ställa följdfrågor på båda dem, men ja. Tyvärr så, jag hoppades på att du skulle säga Melodifestivalen eller någonting. Då hade jag haft mer insyn, men tyvärr okay. Inte i Los Angeles historia egentligen. Ja, på något sätt. Spännande. Ja, roligt. Ja. Och då, lägger du dem på fredag till söndag? Eller är det en del av jobbet? Det blir nog mycket fredag till söndag faktiskt. Ja. Det får jag nog säga. Ja, mm. Så är det. Förlåt, så du tankespridd och... Ja, precis. Bra. Tankespridd och så... jag har intresserat en massa saker och jag vill ju verkligen uppleva så många aspekter som möjligt av livet så länge som jag lever på något sätt, va? Vilket innebär att jag behöver verkligen ha en vardag som fungerar. För att jag tycker ju att det är väldigt... Jag blir fort liksom ledsen och moloken ifall saker är krångliga. Eller att jag inte hittar det som jag behöver just nu eller så. Jag vill att allting ska gå smidigt hela tiden. Alltså smidigt är ju ett väldigt starkt värdeord för mig då. Smidighet. Det ska gå enkelt och smidighet och klaffa och allt det där, va? Det ska funka. Och har man då min personlighet så behöver jag också bra struktur. Och detta trodde jag bara gällde mig från början. Det här började kanske för 95-97 någonting. Så hade jag ett arbete där jag hade flera olika roller samtidigt. Och liksom flängde runt och skulle sköta väldigt många saker. Både på lång och kort sikt och hög och detaljerad nivå. Och så där. Det var väldigt, väldigt spretigt egentligen då. Och jag tycker inte att jag från början hade ett bra arbetssätt för detta. Och vilket gjorde att det inte blev så kul till slut. Jag kände att jag tänkte på jobbet hela tiden också på helgen och sådär. Och då fattade jag att jag behövde hitta bättre arbetssätt. Så då letade jag efter det och jag tog fram egna arbetssätt. Eller snarare skrev en egen att göra list-app eller så. Och hittade olika metoder och sådär som verkligen funkar för mig. Det funkar för mig så att jag fick en mycket bättre tillvaro där jag verkligen kände att jag hann det jag behövde hinna och jag kände mig faktiskt ledig när jag var ledig. Och jag trodde ju under flera år att det liksom bara var jag. Alla andra verkar ju funka så bra. Mm. Klassiskt. Ja. Jag är ju likadan så jag känner igen det. Ja, säkert så, eller hur? Ja, men sen så gick det upp för mig i ett annat jobb som jag hade så gick det upp för mig att jag märkte liksom att mitt arbetssätt började sprida sig till mina kollegor. De undrade så där, varför jag hade så tomt skrivbord hela tiden. Och så där. Hur lyckades du med det? Och så där då. Och en del så tyckte jag att det var lite misstänksamt att jag kunde ha så tomt skrivbord. Gör jag ingenting? Liksom. Men det är ju inte riktigt där det sitter på något Nej. Sätt i högarna. Nej. Om man är produktiv eller inte. Men hur som helst, så när jag startade min egen verksamhet 2003 så tänkte jag efter ett par år kanske att jag kanske skulle prova ifall det finns någon efterfrågan på att lära sig de här knepen och metoderna som har funkat så bra för mig. Det kanske är andra som också behöver detta då. Så jag provade och fick ett jättefint gensvar. Nu är vi ju 2019 säger vi nu. Genom årens lopp så har det bara blivit mer och mer struktur, mer och mer fokus på just det här egentligen ganska smala ämnet. Men smala men väldigt allmängiltiga ämne som handlar om hur vi kan arbeta strukturerat på jobbet helt enkelt. Så... Och jag är väldigt glad för det, för att det är ett ämne som jag tycker är otroligt fascinerande för min egen del och sådär. Och som jag har väldigt lätt för att känna eufori över alla dessa lösningar som förenklar saker för oss på något sätt. Ja. Ja. Och det har jag också när du berättar om det. Jag har dock panik själv över att lösa frågorna. Så det är därför jag är glad av att ha det här. Så du ska få lösa. Passa på då. Ja. Och när hittar du ordet? Ja, men då tog jag hjälp av en copywriter som skulle hjälpa mig med lite olika texter och sådär. Lite sådär allmänt så i broschyr och sajt och sådana saker. Utan att jag hade bett om det så sa hon då att ja, men jag kommer på ett bra ord. Jag för mig att det var så i alla fall. Jag har ju dåligt minne också men jag tror att det var så. så föreslog hon då struktör som en titel då. Jag tyckte det var jättebra för att den är lagom beskrivande och lagom kryptisk i ett på något sätt. Man fattar att det är struktur det handlar om och jag får alltid svara på frågan vad struktör gör egentligen då. Och så får jag prata om struktur. Nej, men jag gillar det. Och vi pratade i telefon lite grann innan du skulle komma hit. Ja. Och då tror jag att du också sa, kanske var jag som sa det, men jag tror det var du, personlig tränare i struktur. Ja, det var nog du som sa det. Men var det jag? Varför inte? Ja. När vi pratar personlig strukturträning, min tjänst där jag hjälper personer på tur man hand, den heter just personlig strukturträning. För jag tänker att det handlar ju, eller det är ganska likt, det är en bra analogi tycker jag. Det är liksom PT fast struktur då. Vilka är det du hjälper då? Främst? Är det liksom ledare och vd? Ja, i regel är det ledare. Alltså ledarrollen är ju väldigt
den är ju det är en utmaning. Det är ju svårt liksom att vara ledare. Du ska både vara tillgänglig och operativ och strategisk. Och liksom, man ska vara så himla mycket på så många olika nivåer på olika tidshorisonter. Och man behöver och så är det mycket flöde också. Så man behöver ju ha ett strukturerat arbetssätt för att samtidigt kunna vara närvarande. Jag menar, ledarskap, nu är detta ju inte, ledarskap är ju inte alls mitt fält eller mitt gebit. Men nog är det väl så att för att vara en bra ledare så behöver du liksom vara närvarande mentalt. Och liksom närvarande i samtal med dem som du leder. Och är du superstressad och känner att du inte har koll riktigt och liksom tänker på andra grejer som du inte får missa samtidigt när du ska ha något känsligt samtal med någon, ja, alltså det blir ju inte bra. Så man bör ju verkligen ha ha bra strukturverktyg och hjälpmedel som tar hand om allt det där som man måste hålla koll på. För det tycker jag generellt när det gäller struktur. Strukturen ska ju hjälpa oss att hålla koll. Det finns ju mycket mer intressanta saker att hålla på med än att hålla koll. Mm. Det finns ju bättre verktyg för det, tänker jag. Jag tänker mig lite också, du får rätta mig om jag har fel, men det här kanske blir lite weird och flummigt. Mm. Men ofta när man går på semester under sommaren, när man har lagt undan allt sitt arbete, så blir man väldigt kreativ och kommer på idéer och lösningar till saker som man inte har liksom, fått tidigare. Eller ibland kanske någon helg då man har tänkt på ett problem hela veckan. Jag tänker mig också att får man struktur i sin vardag så kan man lägga bort det på mikronivå, alla liksom detaljer, och vara mer, som du sa då, närvarande känslomässigt i ett samtal eller kreativ i en process. Eller precis. Det är ju någon slags sinnesro som strukturen ger. Liksom. När det är ett kaos, om vi har en struktur som kan ta hand om att forma eller ha koll på det där så att det inte blir värre för att vi missar någonting, så kan vi ju koppla av mer och vi kan liksom bara mer oss själva. Jag tänker ofta på att en del som jag möter, jag upplever att de har någon slags farhåga att om de skulle bli strukturerade så blir man ju väldigt fyrkantig. Liksom. Man ska liksom in i en box och kan man inte bara få vara sig själv? Man kan vara lite skön. Kan man inte vara lite skön istället? Man måste vara så himla strukturerad. Det är ju så hårt. Ja. Men för mig är det ju, alltså det är ju inte på det där sättet. Var alltså, lite skön istället. Jag får vara lite skön. Alltså, strukturen ska ju inte styra upp en om man inte vill bli uppstyrd. Strukturen ska ju inte liksom slipa av de här facetterna som vi vill ha i vår personlighet. Mm. Strukturen ska ju ta hand om alla de där skavankerna som gör livet surt för oss. Eller gör livet mindre optimalt för oss. Allt det där som krånglar eller som ställer till det för oss, som gör att det inte blir så skönt och trevligt. Ja, du hör, jag vill ju ha bara trevligt och skönt hela tiden. Det är liksom verkligen mitt livselixir eller min drivkraft att ha det skönt och njutningsfullt hela tiden. Mm. Om det är så att man tänker, okej, vad fasen ska jag börja? Vad är liksom första steget? Alltså man börjar ju där det smärtar på något sätt, tänker jag. För jag menar, om man nu har en ambition att arbeta mer strukturerat i lite större perspektiv eller kanske mer genomgripande, så kan ju det vara någonting som man tänker att man borde, men man har så mycket nu så man vet inte var man ska börja. Det är väl lite det som ligger bakom i fråga på något sätt. Då. Mm. Som jag ser det så är det ju värdefullt om vi då snabbt kan få något resultat så att vi känner att det är värt besväret på något sätt. Då. Mm. Och då är det ju smart att börja där som det smärtar mest. Vilken fallgrop ramlar jag i mest och vad får jag värst konsekvens för att inte vara så strukturerad som jag önskar att jag var? Och med det sagt, så där som de flesta börjar, så är det i att göra liständen. Man kan säga så här då, när jag pratar om struktur så pratar jag om struktur i tre olika områden. Eller så här, tre olika områden som jag liksom hänger upp min struktur eller mitt innehåll på. Då. De här tre områdena, de återfinns också i den första av mina böcker som jag har skrivit då, som heter Klart bli superstrukturerad på 31 dagar, som är ett träningsprogram med att bli strukturerad i 31 steg i tre etapper. Och den första etappen, den handlar om att organisera, att skapa ordning. Andra handlar om att fokusera och tredje handlar om att automatisera. Och detta med att organisera, att skapa ordning, är smart för de flesta att då börja med att göra listan. Det vanligaste strukturmisstaget som folk gör, som jag träffar, det är att de sprider noteringar om det de har att göra på många olika platser. Man skriver upp vad man har att göra på många olika ställen. Guilty. Guilty. Mm.
Ja, alltså vi har lite kvar i huvudet för vi tänker att jag kommer ihåg det. Eller vi skriver upp det på någon lapp så länge. Eller vi har något block som vi har med oss på mötet och där skriver vi upp någonting vi ska göra. Vi har någon papperslista. Vi har fattat att OneNote är ett bra ställe för det som digitalt pappersblock och så lägger vi det där. Sen så rödflaggar vi mejl. Markerar mejl som är olästa fast vi har läst dem. Vi sätter kryss på handen, skriver någonting i handen. Ber någon påminna oss, sätter alarm. Vi är ute på språng och då skriver vi in i anteckningsappen i telefonen. Vi tar kort på någonting. Vi mejlar oss själva. Ja, du vet. Vi får tips om någon app. Mm. Och sen får vi tips om en annan app. Så vi två appar. Vi testar allting samtidigt. Ja. Ja, så att det, är liksom, det blir väldigt lätt splittrat och spritt sådär. Jag ska bara, guilty. Ja. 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 Ja, men du är som folk i den bemärkelsen då. Ja. Mm. Och där är ju den åtgärden som ger väldigt stor effekt på ett ganska lätt sätt, åtminstone väldigt fort, är ju att vi samlar ihop alla noteringar om det var att göra, uttalat eller inte, till ett enda ställe, till en enda att göra-lista i det verktyg som passar oss. Det verktyg som passar oss kan antingen vara digitalt eller fysiskt. Det spelar ingen roll, eller gör det? Det spelar lite roll, för de har ju, digitalt är ju något väldigt annorlunda än fysiskt såklart, men det viktigaste det är att det är ett verktyg vi trivs med, om vi säger så då. Att göra-listan kommer ju att vara ett verktyg som vi använder otroligt mycket om dagarna. För det är liksom, jag menar, hur mycket gör vi inte om dagarna? Och om vi nu har fattat att det funkar inte riktigt att ha saker i huvudet, så behöver vi skriva upp det någonstans. Och då behöver vi skriva upp det på ett ställe och då är det att göra-listan. Så den kommer vi använda väldigt mycket. Och är det då ett verktyg som vi har valt för vårt göra-lista som vi inte riktigt trivs med utan någon anledning, kanske någon app som någon kollega gillar och som vi tänker att det borde jag också gilla, för det verkar vara den senaste appen och den verkar fräck och sådär. Så om den inte passar oss så kommer det ändå bli krångligt liksom. Och så kommer vi ändå sluta använda det och så blir det ändå splittrat. Det behöver vara verkligen en låg känslomässig tröskel att lägga till saker till att göra-listan. Så man behöver välja sitt verktyg för att göra uppgifter och att samla ihop allting till detta stället. Och det där fysiskt eller digitalt, spontant, kan det vara lite anpassat ut efter vad man har för typ av yrke också? Verkligen, precis så. Och du reser väldigt mycket. Jag reser väldigt mycket, är väldigt sällan på samma plats, 2 dagar på raken då. Vilket innebär att jag behöver ha en portabel och digital lösning helt enkelt. Men skulle jag arbeta på ett kontor och alltid vara på kontoret, så är det ju en del som trivs med att ha sin whiteboard och lägga upp allting på. Eller post-it-lappar, fast på systematiskt sätt. Eller block är väldigt populärt och så också. Då. Mm. Alltså digitala har ju ändå många fördelar i det att det är lätt att sortera listan. Den kommer att bli lång om det är nu så att vi ska ha allting där. Och då vill man kunna sortera det på olika sätt och vi vill kunna filtrera listan på olika sätt. Vi orkar inte titta på allting hela tiden. Ibland vill vi se dagens saker bara. Precis, och det kommer ju till hur du organiserar den. Ja. Lägger du in allt där? Allt som jag inte gör direkt och som jag inte gör automatiskt. Liksom. Ta ut soporna eller vad det nu kan vara. Liksom. Mm. Men alltså, om det är någonting jag ska komma ihåg att göra så är det där. Ta ett exempel. Ring ett samtal en viss tid. Det är mer som ett möte. Bra, bra. Jättebra. Fick jag en? Yes. Vad får jag för betyg? MVG. Ja. Tack. Du får vilket betyg du vill. Fastän, du men MVG låter bra tycker jag. Kommer hit oftare. Ja, men alltså, för det var ju bra. Då tar vi upp det då. För att en att göra-lista har jag. Och jag har en kalender. Ja, men det är ju 2 ställen kan folk tycka då. Eller kan man tycka. Ja, fast det är det inte riktigt. Men jag skriver olika saker på olika ställena så att jag splittrar det inte i alla fall. Det är ändå sammanhållet. Och som jag ser det som vi lägger i kalendern, det ska vara sånt som är klockslagsberoende. Beroende utav att man gör det på ett visst klockslag. Datum räcker inte. Alltså någon gång under dagen, det räcker inte tycker jag att lägga i kalendern. Utan klockslagsberoende. Och när du säger ett samtal en viss tid så är det definitivt någonting som vi lägger i kalendern, tycker jag. För du lägger det, bokar in en kvart i kalendern, en halvtimme i kalendern, vad det kan vara då, på detta klockslaget som vi sagt. Mm. Då reserverar du tid för att ringa det och då så kommer du att göra det precis då också. Det är knappast någon tvekan om ifall du kommer göra det då eller inte. Mm. Om det är så att det är någonting du ska göra någon gång under en viss dag, men det spelar ingen roll när under dagen du gör det, så det är bättre att ha det att göra listan med ett förfallodatum eller slutdatum som är den här dagen då.
För annars, om man, för vad en del gör det är att de lägger in det i kalendern i alla fall där det finns plats. Mm. Och så tänker de att ja, men här mellan 10 och 11 så har det inget möte, då lägger jag det där så kan jag göra det då. Men det är inte säkert att när du kommer dit att det är det, den uppgiften som just då har högsta prioritet. Nej. Då kanske du fått massa andra saker att göra på mejlen som måste göras nu liksom. Så fyller du den timmen i alla fall. Sen efter mötet som klockan 11 går du in på ett möte så räcker till lunch, sen springer ni på lunch, sen är du tillbaka efter lunch. Och då gäller det att du kommer ihåg att du hade en notering i på förmiddagen som du inte gjorde någonting med för att den bara råkade ligga där. Så att du flyttar den eller kommer ihåg att göra det i alla fall. Och det är väl okej om det är under samma dag, för då har man kanske dagsfyn som man ser där då. Men jag menar, snart är det fredag och sen är det måndag och då är det en ny vecka. Hur ofta tittar vi tillbaka i veckan? Alltså någon vecka tillbaka i kalendern för att se om det var några kvarglömda uppgifter där. Ja, det kanske vi gör, men det blir väldigt jobbigt att hålla på och göra det hela tiden. Kan man ju aldrig riktigt vara säker på om man inte har missat någonting. Så klockslagsberoende i kalendern, alla andra uppgifter i att göra listan. Det var en riktigt bra regel. Då fylls den med, vissa har ju så här, jag har hört vissa som säger så här, jag kan inte ha mer än så här många i min att göra-lista, då har jag för mycket grejer. Ja. Du kör allt. Rubbet. Hundratals grejer. För sen handlar det om prioritering, som ja, vi kommer komma till. Ja, ja. Precis. Nej, men alltså, det ju, finns ju ingen hejd på hur mycket det kan vara i att göra listan. Att det ligger att göra listan betyder inte att jag måste göra det just, att jag måste göra allt under den här dagen. Och jag snackar ju inte dagslista eller veckolista för den delen. Jag snackar totallistan. Precis, för det sköna är ju att få en att göra lista att bli tom. Det är ju otroligt skönt. Men då kanske jag pratar om en dagslista då. Ja, i så fall. Mm. Precis. Och hur gör du då? Delar du upp det i tre olika listor? Nej, men nu kör jag digitalt då. Jag har, och då använder jag en programvara som heter Things för Mac som jag kan rekommendera. Ett alternativ som finns både till Windows och till Mac heter Todoist. Väldigt populärt verktyg. Jag kör Clear. Vad tycker du om den? Den är ovanlig och rolig tycker jag. Okej, okay. Rolig. Ja, den är rolig. Okay. Den är ju. Ja, den... Ja, men den är ju, när du bockar av saker så låter det pling. Jag har aldrig ljud på. Det har du inte? Nej. Nej, men då missar du lite. Då ska jag sätta på ljudet så att jag får den känslan. Om du, ja, för det, tonhöjden i plinget ökar ju efter varje avbockning. Vi måste nästan testa nu här. Oj, vilket... Det var roligt. Fattar du? Ja. Så går upp och sen upp, blir, ja, så kommer den uppåt och uppåt, så blir det så riktigt i klimaxen när du bakat av hela listan. Ja, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja. Så Things eller Todoist. Mm. Todoist tycker jag är ett fullgott alternativ för den som har Windows och arbetar med Outlook till exempel. Så finns det ju en inbyggd funktion i Outlook, i gamla vanliga Outlook, som heter Outlook uppgifter, som alldeles för få använder. Det borde fler använda. Okay. Och i Office 365 om man har det, så finns det en ganska ny app som heter Microsoft To Do, som är efterföljaren till Wunderlist som en del känner till. Alla de där är bra appar, ja, tycker jag. De rekommenderas. De rekommenderas. Okej, okay, så då har jag liksom min digitala att göra-lista i Things. Och då har du alla där. Rubbet där. Men jag tittar aldrig på hela listan. För de uppgifterna som har ett skarpt förfallodatum som ska vara klara prompt en viss dag, sätter jag ett datum på. När jag då börjar jobba på morgonen så tittar jag ju på Today-vyn helt enkelt. Alltså idag, här är dagens saker. De saker som jag tidigare har sagt ska vara klara idag, eller sådana som har blivit sena, så kan det också. Vad de säger egentligen, och så säger att jag kan inte lägga till fler saker till att göra lista för nu är det fullt liksom. Mm. Det är ju att de mäktar inte med att ha en längre dagslista. Men de ska ändå, men om de ändå ska veta att de ska göra detta fast inte just idag för att nu är det fullt, så är det ju bättre att lägga till det, så man slipper behöva komma ihåg att man ska lägga till den när listan är lite kortare liksom. Precis. Ja. Ja. Ja, men riktigt så bra. Tänker jag. Ja. Jag gör också även en veckovariant. På söndagar så går jag igenom så här, de här grejerna ska jag försöka hinna med den här veckan. Ja, kul. Sen så, ja, delar jag upp det i vecka. Bra. Sen har jag vad jag kallar för to do långsiktigt. Ja. Alltså bara saker som, där jag har lite tid över, då går jag in och kollar på den. Just det här, ja, projektet kan jag ta tag i. Är det stora saker då liksom, eller? Ja, det är lite större grejer. Det är det du skulle kalla för strategiska saker kanske. Kanske det, ja. Ja, men det är ju egentligen inte to do. Ja, det är ju to do, men det är väldigt liksom stora grejer. Ja, ja. Precis, bra. Och de behöver du, de kan ju få ligga där så länge du inte börjar med dem. Men när du börjar med dem så behöver du dela upp dem med mindre steg. Ja, men annars blir det jättejobbigt, för du vill ju kunna bocka av. Hur ofta ska du bocka av? Hur känns det att bocka av? Bästa som finns. Hur ofta ska det kännas bästa som finns?
Varje dag. Flera gånger varje dag. Ja. Du behöver ju hinna flera uppgifter varje dag. Alltså behöver det som står i din att göra-lista, de uppgifterna behöver ju alla vara kortare än arbetsdag så att du hinner flera samma arbetsdag. Och vi kommer både till uppskattning av uppgifter, ja, och alltså tidsmässigt vad det tar, ja, och prioriteringar hela tiden, känner jag. Ja. Ska vi gå in på det direkt? Ja, visst. Vi är fortfarande på organisera och sen så skulle, ja, du säga... Fokusera. Och när vi snackar om fokusera så är ju prioriteringen del av det. Men då gör vi så. Vi går in på både prioriteringar och alltså uppskatta tiden. Hur har du lärt dig bättre att uppskatta vad saker och ting tar? Ja, det har jag. Hur då? Trial and error på något sätt. Alltså är det att jag har ju varit tidsoptimist. Jag är ju inte det längre, tror jag inte i alla fall. Eller också så kan jag hantera min tidsoptimism. För att tidigare blev det ofta stressigt på slutet, eller snarare jag fick springa sista biten innan jag kom fram liksom, sådär. Och jag blev trött på att vara tidsoptimist. Det blir ju lite jobbigt för att det blir så stressigt hela tiden liksom. Så jag kanske är så dålig så att jag kanske borde dubbla hur lång tid jag tror att det tar. Då bestämde jag mig för det. Jag tycker om att underkasta mig själv påhittade regler. Jag tycker inte om att underkasta mig andras regler, men om inte jag skriver under på dem, men egna regler och egna liksom, och följa dem strikt och se vad som händer, det tycker jag är kul. Då bestämde jag mig för att jag, okej, från och med nu då, i alla fall i ett par veckors tid, så ska jag så fort jag uppskattar en tid, så ska jag alltid dubbla spontangissningen. Men det är intressant att du säger också, för att, ja, det funkar för mig. Det är intressant också att du pratar om tidsåtgång då, för att förutom att sätta datum på uppgifterna så kan vi ju liksom filtrera uppgifterna på andra sätt också. Man kan ju vilja börja sin dag med att se alla dagens korta saker till exempel. Det så gör jag. Jag tycker det är väldigt skönt att kunna bocka av några snabba 5 minuter direkt på morgonen så att jag känner mig framgångsrik och handlingskraftig direkt på morgonen oavsett hur natten har varit. Så att då låter jag att göra-listan visa min, alltså dagens korta uppgifter, dagens 5 minuter, och så plockar jag 3 stycken som goda praliner. Snyggt! Och ge dig själv en självförtroende-boost. Ja, eller hur? Precis! För det känns ju bästa, vad var det du sa, bästa grejen eller vad var det du sa, bästa känslan eller vad du sa? Ja, bästa känslan. Eller hur, någonsin. Bästa känslan, va? Tänk att få känna direkt på morgonen, precis efter kaffet, få liksom 3 sådana bästa känslan-känslor. Jag mår bra innan bara av att du pratar om det. Ja, men precis, du vet, man bara bockar. Där satt den, och där satt den, och där satt den. Det är toppen liksom. Kan man göra det i den här appen då? Att man prioriterar vilka som är kortgrejer och vilka som är långtidsgrejer. Ja, visst, absolut. Jag menar, i de allra flesta digitala listappar så kan du sätta etiketter eller kategorier eller labels eller vad det kan heta då. Det heter ju lite olika. Så att jag kategoriserar mina uppgifter som 5 minuter, 15 minuter, 30 minuter, 60 minuter. Och de flesta saker jag har att göra det är 5 och 15 minuter faktiskt. Okay. Det är väldigt mycket korta grejer tycker jag. Det är bra. Och hur kan man då prioritera bättre, för fortfarande så, jag lyckas fortfarande prioritera fel. Och fel i vilket avseende? Jag sitter och jobbar med, det här tror jag många känner igen sig i, man sitter och jobbar med en grej som är ganska viktig, man sitter med en presentation som ska in imorgon eller man ska hålla ett föredrag, och sen så kommer det in 2 mejl som är väldigt intressanta att svara på. Ja. Och så sitter man och svarar på dem och märker då, tittar på sin klocka. Då har den tiden man har blockat av för den här presentationen försvunnit helt plötsligt. En grej är såklart att stäng ner mejlen medan du gör det här. Det finns ju massa annat också. Fokus är ju, det är den bästa födan för arbetsdagen på något sätt för mig. Alltså det finns ju få saker som jag njuter så mycket av i jobbet som att ha fokus. Att kunna veta att jag inte kommer att bli avbruten med en grej. Det är ju otroligt skönt liksom. Att kunna få fördjupa mig i en formulering eller vad det är jag ska göra. Liksom. Eller att liksom kunna få sitta ostörd. Distraktioner är någonting som är pesten alltså, tycker jag. Nej, men för att ta den situationen som du är inne på då. Du ska göra någonting som är verkligen viktigt att du, som ska bli klart nu helt. Och, ja, det ska bli klart idag. Du ska förbereda den här grejen och sådär. Och då gör du det ju onödigt svårt för dig själv om du samtidigt gör dig tillgänglig för andra intryck, till exempel mejlen eller chatten eller sms'en eller vad det nu kan vara liksom. Så jag menar, om du nu vet att det är det här som är högsta prioritet nu, så gör du ju helt rätt i att göra dig av med alla andra distraktioner, alltså alla andra inflöden. Du har stängt av alla pling och allting sånt där på mejlen såklart, och alla notifieringar i andra medier och sånt där också, inte Messenger och sånt heller liksom.
beroende på var du sitter någonstans så får du eller jag då, om vi ska prata jag, så får jag ju också avskärma mig auditivt. Är jag på mitt kontor så, där, på mitt kontor så låter det ingenting. Men däremot så arbetar jag ju oftast bland folk som jag inte arbetar med när jag reser. I lounge för den delen, eller lobby, eller tåg, eller flyg eller sådär då. Ja. Och då behöver jag ju lyssna på någonting annat. Min grej är då att lyssna på syntetiskt brus i lurar. Det tycker jag är toppen. Det avskärmar. Mm. Jättebra. Även om, och då kan jag sitta bara sådär sätet bredvid någon som pratar jättemycket. Och så FaceTime utan hörlurar med någon och sådär. Mm. Och jag kan ändå vara helt oberörd. Finns det på Spotify eller? Ja, det gör det. Ja. Tror jag. Ja, det är inte det jag lyssnar på det. För Spotify, jag har ibland lätt att förlora mig i Spotify. Jag gillar verkligen Spotify. Men det är ju lätt att man börjar lyssna på någonting som man inte hade tänkt att lyssna på. Så hittar man en annan grej. Och så, och detta låter som dem. Ja. Och undrar hur de lät 76. Oj, det var den plattan. Du vet. Okej, syntetisk brus. Syntetisk brus. Mm. Mm. Så att, men däremot så lyssnar jag på, jag använder en app som heter Noisly som jag tycker är toppen. N-O-I-S-L-I. Noisly. Och det är, när du slår på det först så tänker du att det här kan man inte lyssna på. Men ge det 5 minuter. Liksom. Mm. Superskönt. Lätt värt att testa. Verkligen. Okej, så du stänger av alla noteringar, ljud. Precis. Mm. Och så visuella stimuli också. Eftersom, jag menar, när jag sitter och jobbar på mitt kontor så funkar det inte för mig att ha lappar hängande uppe. En del har ju liksom typ anslagstavla. Om man nu har eget kontor, det är ju många som inte har det. En del har ingen skrivbord heller för den delen. Men om man nu har eget kontor så är det ju en del som har anslagstavla där det är en massa lappar och bra att ha lappar och sådär. Kontoplanen hänger där eller telefonnumren till någon eller vad det nu kan vara. Jag vet inte vad det kan vara. Och jag menar, allt det där som jag kan råka se som kommer att betyda någonting för mig och kunna få mig på andra tankar, det där vill jag ju inte se när jag ska fokusera. Så att jag gillar ju att verkligen ha tomt skrivbord, ingenting med text som jag ser om jag skulle titta upp, för att jag är liksom visuellt lagd så att jag ofta tittar upp när jag sitter och arbetar, så tittar jag upp i taket och sådär. Och då får det inte vara någonting som jag råkar se som jag blir distraherad. Så att jag liksom tömmer allt i synfältet också. Så. Men sen så, låt säga att det är så här, att du ändå väntar på ett mejl som när det kommer så är det väldigt, då har det högsta prioritet. Så du kan inte stänga av mejlen hela tiden i alla fall. Du behöver ändå ha den på liksom. Och visst, då skulle du kunna skapa en regel om du vill liksom både ha kakan och äta den, så kan du skapa en regel i ditt mailprogram som bara gör att det bara plingar till eller du bara får notifiering när avsändaren är en viss person till exempel. Mm. Då riggar du liksom det för att du bara får notifieringen då. Det är en grej va? Men har man inte gjort det så kanske du ändå behöver ha den på och så råkar du få lite olika mail. Och så är det något mail som inte är det som har högsta prioritet, men som är något annat mail då. Och då behöver du prioritera om du ska göra detta mailet eller inte. Så tänkte då kommer vi in på prioritering då. Hur ska man prioritera egentligen bland allting? Alla uppgifter framför allt då. Ett misstag som alldeles för många gör tycker jag, det är att man prioriterar efter brådska enkom. Alltså, man gör allting som är bråttom. Man tänker att är det bråttom så är det viktigt för det är bråttom. Så är det bråttom eller verkar vara bråttom så gör vi det för man måste verkligen hinna klart och sådär. Och alla i regel har fattat och hört att man ska skilja på vad som är viktigt och bråttom. Men det är ju ytterligt få som faktiskt tillämpar den kunskap de har om att viktigt är något annat än bråttom. För alldeles för få har också bestämt sig vad som är kriteriet för att någonting är viktigt. Jag möter ju bara ambitiösa i mitt jobb. Alla de ambitiösa som vill lyckas bra, får det som de vill ha det och sådär. Och för ambitiösa så är det lätt väldigt många saker som blir viktiga. De gillar sitt jobb och vill lyckas bra i jobbet, så allt som har med jobbet att göra är viktigt. De tycker ofta att man ska vara, de har en värdering om att man ska vara hjälpsam och hygglig. Om någon behöver hjälp med någonting så är det viktigt, man ska hjälpa till. Sen så om man har kollegor så vill man hålla sig väl med kollegorna, för man vill ha ett bra samarbetsklimat i organisationen som man arbetar. Så allt som har med kollegorna att göra eller som de vill ha hjälp med, det är viktigt liksom. Och sen har vi kunder, eller vad man nu kallar dem, som vi gör saker för. Det kan vara allt möjligt vi kallar dem för. Hade vi inte haft dem så hade vi inte haft någon verksamhet och inget jobb heller. Så allt som har med dem att göra är också viktigt. Så allt blir ju viktigt liksom. Mm. Vad är inte viktigt? Och då är ju min tes som jag ständigt vill förmedla att det är viktigt det som bidrar till de mål som vi ansvarar för. För jag tycker ju att det sätts väldigt mycket mål. Men målen används alldeles för lite i vardagen för att skilja agnarna från vetet när det gäller vad vi
lägger vår tid på. Mm. Och det här är såklart väldigt olika i vad man arbetar med. Jag vet att många av dem som lyssnar på det här arbetar med sälj och sådär då. Och för säljare så är ju detta med mål, det är ju liksom vardagsmat. Och man är kanske väldigt målfokuserad och jobbar mot mål. Och man vet precis sina mål och sådär då. Och då är det väl en sak liksom. Men det är ju ändå bara de seniora säljarna som förstår. I början av sin karriär är det svårare. Intressant. Mm. Innan man märker resultaten som du var inne på också. Så kan det vara. Bra. Mm. Kul. Även de seniora har svårt. Bra. Mm. En del som jag träffar, de vet inte vilka mål de har att arbeta mot. Man ska göra sitt bästa och bita ihop. Eller göra sitt bästa och bara köra hjärnet. Eller så har man ett arbete som inte traditionellt är så mycket förknippat med mål. Man kanske har någon administrativt arbete eller någon roll som liksom inte, med någon stödande roll på något sätt. Eller sådär då. Otydligt ledarskap också. Ett otydligt ledarskap. Eller man kanske är chef. Liksom. Entreprenör. Ja, så kan det också vara. Definitivt, precis. Så jag tycker ju att alla de här målen som vi sätter eller som vi borde sätta är de som också ska avgöra vad det är som vi lägger vår tid på. Och som jag ser det så är ju de uppgifter viktiga som bidrar till de mål vi ansvarar för. Har vi kollegor så kan det vara så att de målen som jag ansvarar för kan vara andra mål än vad min kollega ansvarar för. Om nu min kollega har en annan roll eller ett annat ansvarsområde eller sådär, så har ju kollegan också andra mål förmodligen på detaljnivå. Självklart hänger målen ihop i regel, så att om vi, både jag och min kollega, når våra respektive mål, så kommer det såklart gynna verksamhetens övergripande mål och i förlängningen kanske leda oss mot det långsiktiga målet. Men på detaljnivå, när vi snackar i vardagen, så kan ju målen se olika ut, vilket kan göra att det som är viktigt för min kollega och dennes mål, som är viktigt just i dens prioritering, kan vara någonting som faktiskt inte är viktigt för mig i det jobb som jag ska göra. Så klassiskt. Om man måste verkligen skilja på detta, tycker jag. Om man inte vill att allt ska bli viktigt. Och om man tycker att allt ska bli viktigt eller om allting blir viktigt, så får man ju så otroligt mycket saker att göra som är viktiga, så att man hinner inte allt viktigt förrän det också är bråttom. Så man behöver verkligen skilja på detta. Man behöver verkligen komma ner på detaljerna här då. Så, snackar vi prioritering då, så behöver vi först veta vilka mål vi ansvarar för. Har vi inga mål behöver vi sätta våra mål. Och så behöver vi identifiera vilka uppgifter som bidrar till de här målen. Alltså, vad kan vi göra för att komma ett steg närmare målen? Vad är det typiska som vi gör om dagarna? Vad är det för verb som vi behöver använda för att ta oss ett steg närmare målet? Är det att ringa någon eller att offerera någonting, att fakturera någonting? Vad är det som är verbet? För att göra uppgifter är alla verb. Och mötas är också ett verb. Liksom. Ja. Allt det där vi gör, det ska ju leda till målet. Vilka aktiviteter, alltså vilka att göra uppgifter, vilka verb är det som bidrar till de mål vi ansvarar för? Det är de viktiga. Om vi nu gör detta klart för oss, detta kanske man inte kan göra i stunden alla gånger så, från början. Men sen är det också som så att många av de saker vi gör i vår vardag, det är ju sånt som vi brukar göra i vår vardag. Alltså jag menar, det är sällan jag träffar någon som bara gör nya saker hela tiden. Alltså så är det en hel mängd av de sakerna vi lägger tid på dagarna som vi har gjort tidigare. Alltså kan vi då förutspå också att jag också i framtiden så kommer jag förmodligen att offerera och ringa samtal och vad det är nu som vi gör då. Så att när man har en stund över eller när man skaffar sig en stund där man kan få arbeta fokuserat, så kan vi faktiskt göra en inventering över vad det är som man gör på dagarna egentligen då. Titta, ja, men det är de här verben som jag håller på med liksom. Boka, resa eller vad du vet, alla de verben. Ja. Och sen så kan vi identifiera vilka det är som bidrar till de mål som jag och min chef kommer fram till är mina just nu. De här blir viktiga. Så. Och så kan vi göra en mall för detta som du kan ha med dig i början när man inte riktigt är så där varm i kläderna kanske. Man kan ha liksom en mall som säger att ja, men ringa samtal till den här typen av kund eller något sånt där, kanske är det som ska bidra då. Så att när du skriver en att göra-lista så kan man snabbt se att ja, just det, oj, det här var ju en sån där viktig uppgift som är identifierat. Då kan man använda en sån etikett eller label eller vad det nu kan vara i att göra-listan, så att man sätter man kan kalla den för viktigt då, den labeln. Så sätter man den viktigt-etiketten på de uppgifterna, och det gör man när man skriver uppgiften. I början kan detta kännas lite omständigt, men man blir väldigt fort varm i kläderna. Vilket då kommer att resultera i att du har en att göra-lista där allt står som du ännu inte har gjort men som du har att göra.
där det är också färg, alltså, i mångt och mycket i alla fall, i största delen förmodligen, är färdig identifierat vilka som är de viktiga uppgifterna. Om nu prioritet, en hög prioritet eller prioriteten sätts utav kombinationen utav viktigt och bråttom, så tycker jag. Är det två grader du har på de etiketterna? Är det bara, eller två etiketter bara viktigt eller bråttom, eller har du olika typer av viktigt? Bra. Olika nivåer av viktigt. Nej, för min egen del så har jag bara det digitalt liksom 1-0. Antingen viktigt eller inte. Just det, så att prioriteten sätts utav kombinationen utav viktigt och bråttom. Så har vi nu satt förfallodatum på uppgifter, eller snarare, om de har ett förfallodatum så kommer de ju tids nog att bli bråttom förmodligen. Alltså, jag menar, jag skulle drista mig till att generellt säga att det som ska vara gjort idag, det är förmodligen bråttom. Eller hur? Ska det vara gjort, ska det vara klart innan dagen är slut, så kan man ändå säga att det är bråttom. Även om det är 5 minuter så tycker jag ändå att det är bråttom. Vilket ju innebär då att vi kan få en färdig prioriterad att göra-lista. Om vi då tar fram, om vi har vårt digitala listverktyg till exempel, eller pappersverktyg, lite svårare här då i så fall, men om det är digitalt. Om vi tar fram vyn som visar dagens saker som är viktiga. Det som förfaller idag som är viktigt, det är de högst prioriterade uppgifterna. Okej, okay. Så när du sitter där och gör det här fokusarbetet, den här väldigt viktiga uppgiften, och så kommer det ett mejl som inte var det mejlet som du väntade på, som hade ännu högre prioritet, utan ett annat mejl som du frestas att göra, så kan du ju först, om du ska prioritera stunden, så kan du först fråga dig hur bråttom är det att svara på detta. Det vet vi inte, men du vet hur då stunden. Och sen så, och så kan du fråga dig, det som jag ska göra, skulle det innebära att jag tar mig ett steg närmare, om än ett mikrosteg, mot något av de målen som jag ansvarar för? Är det viktigt eller inte? Liksom. Och jag menar, ju mer van man blir vid att tänka de här termerna och applicera det i sin vardag, så kommer det också att gå fortare och fortare att snabbt göra den där. Liksom. Jag menar, om jag sitter och arbetar och så får jag en förfrågan, det är ju viktigt. Och jag tycker nog att det är bråttom för mig också, för jag vill ju svara snabbt på en förfrågan. Liksom. Mm. Ja. Så att det spontana jag tänkte var att det är fortfarande disciplinen som gör att jag måste hålla mig ifrån att svara på det där mejlet. Men eftersom att jag då gör det här som du sa nu precis, prioritering, bråttom eller inte bråttom, har det strukturerat i troligtvis i mobilen då, digitalt. Ja. Då har jag en annan liksom, en typ av auktoritet som sitter där, som gör att jag då kan luta mig tillbaka till den att svara eller inte svara på det här mejlet som jag inte hade tidigare, precis, som jag inte har idag. Precis, du kan hänga upp det på någonting, liksom, eller hur? Mm. Du kan hänga upp det, och ja, disciplinen har du ju i så mått då att om du har bestämt dig för att arbeta på ett sätt, så behöver du också arbeta på det sättet om du ska få några resultat som du vill ha. Disciplin tycker jag är ett svårt ord liksom. Det känns så hårt sådär. Men jag menar, om det är disciplin att man gör det man har tänkt sig, så är det ju det man behöver göra då. Därför så är ju strukturen för mig ett sätt att slippa skärpa mig. Att bygga strukturer, att skapa verktyg eller metoder som jag kan hänga upp mitt arbetssätt på. Som jag, när jag har en lugn stund, kan utforma så att om jag gör på det här sättet så blir det bra. I stunden så behöver jag inte bestämma mig för att göra på det rätta sättet. För det lättaste är att göra det på det rätta sättet. Utan jag åker i en flumride liksom. Flumride-ränna eller vattenrutschbana eller vad som helst. Jag behöver inte veta vägen. Man behöver inte veta vägen i en vattenrutschbana. Man vet ju. Man klättrar upp i tornet. Och sen så hoppar man. Sen när lampan lyser grönt. Och de andra åker ner. Så hoppar man i. Och så åker man. Och så kan man vara rätt trygg med, förhoppningsvis, om man inte kollar på för mycket fail-videos, vad som kan hända, att man kommer landa i poolen där nere. Och i bästa fall så är det ingen under när man landar. Liksom. Ja. Det var en bra analogi. Så jag menar, jag vill ju skapa de där vattenrutschbanorna. Vägen är snirklig, ja det är den. Fast man vet att man blir liksom ledsagad hela vägen. Ja. Den är bra. Ja, den. Och det jobbiga är ju egentligen klättra upp hela vägen. Och det är det när vi gör prioriterings... Och bygga den där himla vattenrutschbanan. Exakt. Det är den man inte vill. Man vill bara att någon skjutsar den upp dit. Ja. Men det går ju inte. Så den måste man göra själv. Men jag möter ju en och annan som vet att de har tagit fram mål, men de kommer inte ihåg vilka mål de tog fram. Förrän det är avstämning nästa gång. Och då är det så dags liksom. Om vi inte sådär bara på 15 sekunder kan påminna oss om vilka mål det är som vi har kommit överens om med vår chef eller oss själva att vi ska uppfylla, så behöver vi göra målen lättillgängliga i vår vardag. Så att vi snabbt kan slänga ett getöga på dem när vi väl behöver dem. När vi ställs inför en prioriteringssituation, kanske med en ny uppgift eller något sånt där, så behöver vi snabbt kunna, om vi inte bara ska gå på magkänsla, utan vi vill faktiskt förankra den här prioriteringen i vårt mål. I synnerhet om vi har
andra runt omkring oss som inte håller med oss om vad som har högsta prioritet och vi vill liksom äga vår prioritering och äga vår egen plan, då vill vi ha ett bra argument i ryggen för att vi prioriterar just den här grejen nu. Då är det toppen om man kan förankra sin prioritering i målen som i förlängningen är förankrade i den långsiktiga visionen. Och verksamhetsplan och allting, vad är väl ett bättre ankare än hela verksamhetsplanen i min prioritering? Ja. Så det kan man ju fundera på var en till mans faktiskt, vad man vill ha sina mål någonstans. Man kan ju ha det som skrivbordsbakgrund, man kan ha det i skrivbordsbakgrunden i telefonen, man kan ha det i en anteckning i telefonen, eller man kan ha det på en lapp eller en skylt eller vad som helst egentligen. Mm. Bara så att man... En jättekonstig grej. Ja. Man skulle kunna ha mail som skickas till en själv varje dag. Ja, bra. Vad står det i det mejlet då? Då står det målet, kom ihåg det här och sen att du är jäkligt, jäkligt bra. Jättebra. Då får vi både självförtroende och konkretisera målen varje dag. Ja, men visst. Eller hur? Ja, visst. Välkommen till jobbet. Ja, välkommen mail. Till jobbet, mail. Bra. Exakt. Jag skrev faktiskt inte så. Jag var en läsare som på ABB tror jag det var. Som har tipsat mig om det där med att skriva mail till sig själv. Mm. Som mejlet som kommer när man kommer tillbaka efter semestern och sådär. Mm. Vad står det på det? Ja, det var superbra. Jag minns inte exakt hur hon gjorde, men så som jag gjorde. För nu testar jag det då. Hon tipsade mig i våras om detta. Så då testade jag inför förra semestern. Och så här är det med mig. Kanske jag inte är unik heller på detta sätt, men när jag är tillbaka efter min sommarsemester, så eftersom jag inte har jobbat på länge, så kan jag ju då vara uppfylld av frågan, har jag något att komma med egentligen? Mm. Ja. Är det något detta? Alltså det du pratar om är att tappa självförtroende, tappa fokus, tappa... ja, på något sätt. Alltså eller hur? Någon precis. Konstig tomhetskänsla liksom. Ja, precis. Mm. Som många känner efter långa semester. Så är det nog, eller? Mm. Jag har inte pratat om det. Är detta, jättevanligt. Det är vanligt, ja. Har jag verkligen någonting att komma med fortfarande? Mm. Typ så. Mm. Och det vet jag ju nu. Men när jag är där så är det schysst om jag kan... Just det, för innan semestern. I synnerhet på sommaren. Jag menar, en av mina högsäsonger, men det är i alla fall väldigt mycket att göra i regel i april och maj. Mm. Och sådär. Och juni också för den delen. Ända fram till midsommar och sen så är det tomt då. När jag går in i midsommarveckan där då, mm. så har jag liksom 2 månader utav intensivt föreläsande i ryggen, och då är jag ju liksom kung, du vet. Mm. Så. Jag menar, det är ett väldigt förmånligt jobb i det att tillsammans med all utmaning så det innebär att liksom stå på scen och sådär, så får man ju väldigt mycket uppskattning och så. Liksom. Mm. Ja. Så att det känns ju härligt då. Och den känslan är ju schysst att kunna förmedla till mig själv sådär, sen när jag kommer tillbaka. Så att då skrev jag ett väldigt, som jag minns, ett väldigt vänligt mejl ifrån mitt historiska jag som jag fick när jag kom tillbaka. Och det handlar om att jag hälsar mig välkommen tillbaka från semestern, och jag säger nog att ja, men förmodligen så känner du dig lite missmodig nu eller så där, men tro mig, det brukar kännas så. Ja, och det gick bra i våras. I skrivande stund skriver jag kanske då så är det högst påtagligt att det här då har att prata om och dina tankar är efterfrågade, eller ja, du kommer att få uppdrag eller vad det nu kan vara. Ja. Det var väldigt trevligt. Jag märkte att jag tyckte faktiskt om det där, att få det där. Det kändes ju faktiskt lättare. Kanske var det så att jag visste om att jag skulle få det, så att jag var inte lika missmodig, men det fanns ändå ett uns utav missmod när jag började i augusti där. Mm. Men jag måste säga att det funkade fint. Den där är bra. Jag ska fortsätta med det. Ja, den där är bra. Mm. Den där är bra, för jag tror att det du gjorde i stort sett var att förutspå hur du skulle känna lite längre fram. Ja. För du vet att du har varit där. Ja. Och i stort sett nästan också så lyssnar du inte på ditt tidigare jag, så dumförklarar du själv också. Så vad fasen, nu måste du upp på hästen liksom. Mm. Eller hur? Nu överdrev jag här. Men, ja, visst. Det där fenomenet är ganska intressant. För jag tror det kanske är extra vanligt då. Jag har inte jättemycket pratat med de som inte har såna här extrema resultatarbeten som jag och du har. Ja. Du går dit, levererar en föreläsning, sen går du upp. Det är liksom mycket match där och då. Ja. Sen går du ner, sen är det mycket fokus, kreativitet. Ja. Planering, tänka hur nästa steg ska gå. Men du hinner reflektera ganska mycket när du har semester och så. Ja. Vilket är positivt på många sätt, men på många sätt också lite jobbigt, för att du måste komma upp igen i det här tempot. Bra. Och det typiska med försäljning är ju att
när du har många möten, det går bra, det flyter på, precis som i vilken sport som helst. Så du hinner liksom inte reflektera. Då är du, som du sa, du är kung, det går bra, det går dåligt och du kör på. Men när det väl går bra, då är den här pausen kanske inte det bästa för dig, för resultatet. Nej. Jag måste ta hit någon då och prata om just det här tappet man bra. Får. Jättebra. Undrar vad det kan vara. Ja, vad bra. Alltså. Vad bra du beskriver det. Att det är match. Du beskriver ju verkligen situationen. Så okej, så som jag har det är mycket som hur en säljare har det liksom, eller? Absolut. Jag tror bra. Det finns många, alltså, det finns många andra arbeten också. Ja. Vi har ju vår rent konkret så gör ju inte jag så mycket för världen när jag inte har ett kundmöte, eller nej. I det här fallet podd, ja. Så skulle inte jag podda i kanske 4-5 veckor, då skulle jag fundera på hur ska jag ta upp det här, hur gjorde jag inledningen, och man hinner liksom fundera på det här, men när jag har 10 inspelningar efter varandra hinner jag liksom inte tänka efter 8:e, vad gjorde jag innan, vad gjorde jag, då kör vi bara på. Ja. Jag vet inte. Det är, ibland så kan det vara bra att bara ta fram det här primitiva och bara köra. Lite som du sa det där att det första du gör på morgonen, att ta 3 stycken snabba grejer, dra av dem så du får lite gott självförtroende och kommer in i det här att du klarar av att göra de här to-do-listerna idag. Idag så sätter du, har redan gjort 3 stycken. På samma sätt är det på makronivå med föreläsningar och försäljning och sådär tror jag. Men frågan är, hur kommer man runt det där att hur kommer man på hästen snabbare efter semestern eller det här? Ska man hålla lite små föreläsningar för familjen hemma eller? Nej. Kör lite kundmöten i köket. De skulle vilja. Ja, precis. Eller hur? Ja. Ja. Det kanske inte går att gå runt det. Jag har ingen... Det får vara nästa jag vet pot. Inte om det, sen det är... Om det är möjligt. Eller önskvärt. Jo, men att komma upp fort kanske man vill. Eller vill man det? Jag vet inte. Det kanske är bra för oss. Nej, jag vet inte. Det kan vara positivt i det fallet då man, du frågade till för jag någonting, men jag tror många också tänker, vill jag det här? Är någonting för mig? All right. Jag tror många också efter semestern eller efter typ, det är ganska vanligt tror jag, mammaledighet. Det såg jag någon undersökning på, att det är väldigt många som byter jobb efter lång mammaledighet. Intressant. De har tid att reflektera, andra saker blir viktigt. Ska jag tillbaka i det här? Chansen att byta. Så på så sätt så är det positivt. Precis. Så bra. Ja, intressant. Ja, intressant. Och då har vi gått igenom organisering, fokusering. Ja. Och sen så kommer vi till automatisering. Ja. Vad gör vi där? Där förenklar vi så många saker som möjligt som vi har att göra. Så att själva uppgifterna i sig blir lättare att göra, kan man säga. Mm. Mm. Då tänker jag ju i första hand inte på kärnuppgifterna alla gånger. Alltså, det är ju inte som så att jag primärt har som ambition att automatisera bort det där som jag gör helst. Jag tycker ju om att föreläsa och vill möta min publik och sådär. En del säger ju att detta föreläsandet för personer i samma rum är, det är ingenting för framtiden, för nu ska man köra allting på webben istället eller online eller sådär. Men jag skulle ju, jag vill ju gärna göra det. Jag vill gärna vara ute bland folk på det sättet. Ja, så jag menar, automatisera på det sättet, det är inte framförallt det som jag tänker på i detta. Utan jag tänker på allting annat, allting som är runt omkring. Oavsett vad man arbetar med så finns det, som jag ser det, vissa kärnuppgifter som är det man helst sysslar med. Det är de uppgifterna som man har valt jobbet för till exempel. Eller de uppgifterna som man är expert på. Som man tycker, som man tycker är det roligaste att göra. Och sen finns det en massa andra saker man också ska göra. Mm. Det är det som man liksom inte kan göra sig av med. Det måste ändå bli gjort. Man ska tidrapportera eller vad det nu kan vara. Mm. Reseräkna eller vad det är man gör. Mm. Ja, du vet, allt det där runt omkring. Jag kallar dem för kringkraftsuppgifter. Allt det där kraftigt runt omkring som måste ändå funka. Och ju mer vi kan få det där att funka med större lätthet och helst med automatik, desto bättre. Desto mer tid får vi till det som vi helst vill syssla med. Så då är jag ju på ständig jakt efter sätt att automatisera mitt arbete. Och nu lever vi ju i en fantastisk tid när det kommer en massa appar och tjänster och verktyg som hjälper oss med alla de här små operationerna hela tiden då. Och här så brukar jag ju... Har du något tips där? Ja, jag tänker ju på vilka tips jag ska lämna här då. Ja. Men vi kan ju börja med det. Vi börjar en ände. Och det är detta med att vi ofta skriver saker i onödan. Alltså vi skriver sånt vi har skrivit tidigare om igen. Vi skriver typ samma mejl flera gånger. Fast till olika personer.
fast i olika uppdrag, fast i olika, vad det nu kan vara. Mm. Eller vi skriver samma fraser flera gånger. Och så där. Allt det där som vi skriver, som vi har skrivit tidigare, är ju lite grann i onödan. Vi vill ha det skrivet, men vi vill inte lägga tid på att skriva det egentligen. Hellre vill vi skriva nya saker. Till exempel så tycker jag att det är väldigt bra att ha en textbank. Det tycker jag är toppen. Ofta får vi frågor som är samma frågor fast det är från olika personer varenda gång. Svaren på de frågorna kan man ju spara så att man slipper skriva om igen. Så där har jag för min egen del en textbank i en programvara som heter Evernote. Som är ju som ett kartotek fast digitalt helt enkelt då. Och visst, man kan ha mejlmallar och sådär. En del använder signaturfunktionen i mejlen till att skriva, ha hela mejl i. Fiffigt. Och samtidigt så finns det också mejlmallfunktion i många av mejlprogrammen. Men jag menar, alla de mejlen som jag skriver om och om igen vill jag kanske inte ha som en egen mall. För om man har väldigt många mallar så blir det ju jobbig lista att välja på det här. I malllistan så vill jag nog ha bara de som faktiskt är frekventa. Senaste månaden, så utan någon anledning, så har jag fått väldigt många, många fler mejl än tidigare från folk som frågar om vi ska ha något slags samarbete med olika blogginlägg och sådana saker och länka till varandra, sådana grejer, ja. Hur som helst. Det ska vara trevligt svar och tydligt svar, och jag vill inte få massa följdmejl heller bara för detta. Och det kan ju ta en liten stund att faktiskt få ihop det där då. Då sparar jag just den formuleringen, hur jag svarar avböjande på en sån fråga från någon PR-byrå, ja, på engelska helt enkelt. Det är snyggt. Ja. Och så har jag det som en anteckning i Evernote, och så har jag då etiketter i Evernote. Och så sätter jag etiketter som kanske heter, den kanske heter mail, och så heter den blogg, och så heter den engelska eller sånt där då. Ja, och så kan jag lätt, så att jag lätt kan hitta den här då. Och ett exempel jag kommer på direkt som säljare, så köpare eller vd eller beslutsfattare, marknadschefer får ju ganska många säljmail till exempel. Man skulle kunna spara sån där tack men nej tack mail. Ja, eller tillbaka, hur? Eller text, så. Absolut, verkligen. Eller så använder du ett textersättningsverktyg, eller textexpansionsverktyg. Jag kör ju ett som heter Textexpander som jag tycker är toppen. Alltså, finns både till Windows och till iPhone. Okej. Inte iPhone. Jo, det gör det i för sig, men det funkar inte så bra det. Den finns inbyggd i iPhone, tror jag. Det gör den säkert. Men det här är en mer avancerad som du kör i din dator då. Där man lägger in helt enkelt textsnuttar och sådär. Och så kopplar man en förkortning på 3 eller 4 bokstäver eller någonting till varje, och sen så oavsett vad man skriver någonstans så lyssnar den ju på vad man skriver, och skriver man förkortningen så ersätts den av hela den text som man vill få skrivet automatiskt. Och visst, det finns i telefon och sådär, textersättning finns det ju, ja det gör det ju, nu kommer jag på det att det gör det. Men här kan man också lägga in formulär och sådär då. För de som inte förstår vad vi pratar om, så att man skriver till exempel ABC, och när man skriver det på datorn då ändras den till hej, välkomna till Loungepodden, Loungepodden är lalalala. Eller hur? Precis. Ja, så det blir en hel textrad. Precis, och sen bra. Så är det här det extra som du menar då. Ja, men den är lite mer avancerad, just textexpander. För man kan lägga in, det som kan expanderas kan vara ett formulär som du fyller i så att det blir ännu, så att det blir liksom ännu mer skrivet än det som är skrivet i mallen. Till exempel, att det ska bli en lång text, 15 rader säger vi, och på flera ställen här, en avtalstext säger vi, ja, en avtalstext, och på flera ställen ska du nämna motparten eller så. Då kan du ha en förkortning som bara lyder den här avtalstexten, och då så direkt får du upp en fråga, okej, vad heter motparten och så. Och sen så, och då fylls det i på rätt plats automatiskt. Okej. Till exempel så just den här funktionen, just det hänger med. Ja, förstås. Det är otydligt förklarat, men nej, men det är riktigt bra. Men jag använder det framförallt för mina mejl som jag skickar till min resebyrå, där jag vill att de ska boka resa för mig då. Jag reser väldigt mycket. Och det blir väldigt många mejl till samma person om vad det är för resa jag vill ha, och massa olika tider och önskemål och sådana saker. Och då har jag bara en förkortning, så när jag går in i ett mejl så skriver jag beboka resa. Och då så får jag en fråga, vilket färdmedel vill du åka med? När ska du åka? Vart? Och allt det där man ska ha till en resa. Och så där. Ska du boka hotell eller inte? Ska det märkas på något sätt? Allt sånt där. Allt det där bara fyller jag i och så bara enter, och så blir det ett trevligt formulerat mejl. Nu har säkert genomskådat det för länge sedan att jag gör på det sättet med resebyrå. Men måste vara. Hon får all information från början. Mycket färre mejl. Allt hon har behöver hon.
Och så får jag bara snabbt mail tillbaka där allting är bokat och klart. Så det sparar mig jättemycket tid liksom. Sjukt bra. Superenkelt att bara få iväg detta och få resan bokad istället för att själv sitta och boka. Just det. Mm. Sjukt bra. Och vi kommer hela tiden fram till att behöva ta så lite beslut som möjligt. Bra. Per dag egentligen. Och vi pratade lite grann innan vi startade här om lite grann om beslutströtthet och decision fatigueness, som det tror det finns något ord som heter så faktiskt. Det stämmer nog. Och det finns ju några exempel på vad jag har hört. Obama till exempel har samma kostym, tror jag, eller det är någon som väljer hans, när han var president, valde kostym åt honom, för att det finns någonting med att han tar så många beslut från morgon till kväll och han ska kunna fokusera på de viktiga besluten under dagen. Ja. Jag tror Mark Zuckerberg är känd för att han har typ samma t-shirt varje dag för att inte behöva ta onödiga beslut under sin vardag, och det är lite det du kommer tillbaka till hela tiden också. Ja, jag har inte tänkt på det på det sättet. Du nämnde ju det, och jag har ju hört de här exemplen och jag har inte tänkt på det som jag gör på det sättet, men jag ser ju att det finns ju en analogi där, eller någon slags, att det hänger ihop på något sätt. Mm. Kanske skulle jag tänka så här faktiskt, att göra på det sättet är att eliminera beslut, är ju på något sätt en slags automatisering, eller hur? Mm. Liksom. Man låter något historiskt jag fatta beslut om vilken tröja jag ska ha idag, och så behöver man inte fatta det beslutet själv, utan det blir rätt tröja. Och det är det du gör egentligen med automatiseringsprocessen, att du gör olika regler för din Outlook och du använder olika appar så att du inte ska behöva fundera på, ska jag lägga in det här i den här mappen? Ja, men du har rätt i det. Ja, precis. Så när någonting sker, då sker det bara automatiskt. Den tar besluten åt dig, för du har redan tagit de besluten tidigare. Ja, precis. Och du försöker liksom få det gjort hela tiden. Har du några sådana liksom analoga effektiviserings- och automatiseringsgrejer som du gör? Alltså lite som Mark Zuckerberg har samma t-shirt. Liksom. Det är lite viktigt för mig. Försöker du prioritera där också? Jag äter samma frukost varje morgon. Hemma och samma frukost varje morgon när jag bor på hotell och sådär också. Ja. Ser rutinen ut ungefär likadan från morgon till kväll? I vad jag gör och så. Ja, för du har ju det i veckan, sa du. Ja, precis. Du har bra. Liksom måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Allt mer är det så, tycker jag nog. Jag går upp tidigt oavsett om det är helg eller veckodag. Allt mer genom årens lopp har det blivit så. Och just att man äter samma frukost, det tycker jag är väldigt skönt. Det är nog typiskt en sån situation, och det gör väl kanske de flesta. Men jag har liksom reflekterat över det, att det är ju en situation på morgonen där jag inte vill fatta så mycket beslut. Mm. Man talar ju om morgonrutin liksom. Och det är ju inte för inte. Det är skönt att få dagen att funka direkt på morgonen, för att man gör som man brukar göra och då brukar det bli bra. Och som jag var inne på tidigare, så är jag ju väldigt förtjust i att optimera hur jag gör, och att hitta på rutiner och regler som jag underkastar mig och ser hur det funkar och förkastar eller bibehåller. Du verkar ju reflektera kring det också väldigt mycket, vilket jag tror många inte gör. De går in i kanske samma fälla hela tiden. Det är intressant. Jag har gjort. Sen så bara, fan, det här var jobbigt. Sen kanske tionde gången så gör jag någonting åt det. Men i ditt fall så jobbar med det strukturerat. Så. Jag ser mig väldigt mycket utifrån hela tiden, får jag säga. Liksom. Jag tänker hela tiden på hur bästa sättet är och sådär. Mm. Och för de som inte förstår vad beslutströtthet kanske betyder, jag tror inte att vi gick in på det, men det är att jag tror det finns det med forskning på att du orkar ta x antal beslut som blir riktigt bra under en dag. Mm. Sen i slutet på dagen så blir du ganska trött på att ta beslut. Sant. Du kan fortfarande säga ja eller nej, hit eller dit eller vänster eller höger, men du gör det liksom utan någon djupare reflektion. Mm. Och du optimerar ju det här genom att effektivisera så mycket som möjligt. Jag tror absolut inte att alla äter samma frukost. Nej, men det finns de som gör det. Och då har de ju säkert reflekterat kring det. Och det finns ju de som säger att det är ganska många som säger att på förmiddagen försöker jag göra mitt mest kreativa arbete. Ja, just det. Och det är antagligen därför då. Ja, precis. Mm. Det kan jag tänka mig. Och du jobbar ju strukturerat på det sättet också med de här två mötena. Att du lägger två möten per exakt. Dag. Exakt. Det är det du orkar med. Det har jag märkt. Ja. Ja. Mycket bra så. Sen en sista grej vad gäller analoga lifehacks och sådär då. Mm. Så är det ju detta med kits. Jag älskar ju kit. Och med kit så menar jag ju då en samling utav saker som jag behöver för ett specifikt ändamål i en specifik situation. Jag ska göra någonting och då är det flera saker jag behöver. Jag ska ställa mig på en scen och föreläsa och kommer dit 3 kvart innan. Och då
för att föreläsningen ska bli bra så behöver jag då när jag står där ha lätt tillgång till alla, till mina props eller vad det kan vara, grejer som jag behöver liksom. Så då behöver jag ha ett kit. Så att i min väska så har jag, tror att det är 4 kit nu då, med det som jag behöver i specifika situationer. Och precis just nu i den här stunden, eller i de här dagarna, så är ju, måste jag säga att jag är väldigt uppfylld av detta med kit. Jag vill bara hitta på fler och fler kit. Ja, ska ut och springa. Jag, min assistent, jag har en assistent som jag anlitat sedan många år, och hon berättade nyss att hon och hennes pojkvän har just skapat ett ut och springa kit. Så när de ska ut och springa, så vid dörren, eller så väldigt nära där man ska ut och springa, det ligger allt man behöver för att man ska ut och springa, och bara det. Så tänker man att jag ska ut och springa. Om man nu har, för mig i alla fall, så behöver tröskeln vara låg till att komma ut och springa. Då kan man i princip då bara gå fram till tröskeln, till dörrmattan, och där finns allting jag behöver för att komma ut. Jag behöver inte hålla på att springa runt och leta efter, och ska man ladda upp och allt vad det kan vara, och så hörlurarna, var är de någonstans? Allt det där, va, som gör att man sen kan fastna någonstans, och sen så går tiden, så hinner man inte springa, utan man bara går dit, där finns allting, på med grejerna och så ut bara. Klockrent. Så där ska det vara liksom. Mm. Kits. Det är bra tips. Allmänt att tänka kit. För många gör ju det i köket med liksom sina kryddor till exempel. Ja. Det finns träningsväska. Jag spelar fotboll. Bra. Allting, fotbollsgrejerna fanns alltid där. Så varför gör man inte det i jobbet, privat, med allt? Precis. Egentligen? Sjukt bra. Eller hur? Ja, den där just att liksom sätta på sig kläderna så fort som möjligt till saker som man tycker är tråkigt ändå för att inte hinna träna. Eller för att inte hinna tänka. Den är ju perfekt. Jag tror Petter var här för några veckor sedan och sa att, jag tror han kallar det för brandmannen, men det kanske är allmänt för alla. Att hans mamma la fram alla kläder så, att så fort som möjligt dagen efter kunna klä på sig liksom, och sen till skolan eller vad fasen det var. Riktigt bra. Om vi tar grundbultarna för att summera dem. Bra. Det var alltså... organisera, fokusera, automatisera. Inom det så ryms väldigt mycket. Mm, som jag märker. Och vi skulle kunna prata om det här hur länge som helst. Ja. Jag vet att du har tåg som måste gå. Och vad skulle hända om du missar det? Får du panik då? För då... blir jag besviken, för då måste jag ligga över här. Men din struktur fuckas ju upp lite. Ja. Mm. Så är det ibland. Jag ser att du ser ledsen ut. Bara att jag pratar om det. Jag vill ju åka hem ikväll. Jag förstår. Nej, men okej, om det hade hänt så hade jag suttit och jobbat. Så det får bli jobbkväll. Nej, men jag ska absolut inte se till så att du missar ditt tåg nu. Hyggligt. Nu ska vi hålla det strukturerat sista delen här. Men det som är intressant med de här tre faserna är att egentligen att de är ju egentligen, när du säger det så här, så känns de självklara, men man lägger inte reflekteringstid på de här. Nej. Och för att få djupare tips så kan man ju såklart köpa din bok också. Ja. Och lyssna på din podd också, som inte är klart. Ja. Den är riktigt grym. Och den har kortvarianter, va? Mellan 3-5 minuter. 3-5 minuter, precis. Med det tips. Finns, med tips, ja. Det finns 458 avsnitt hittills. Men det jag tänkte på här innan jag släpper iväg dig. Om du får ge dina apptips på appar som man verkligen inte får missa. Som alla skulle kunna använda. Ja, och vi har snackat en del om att göra uppgifter och sådär då. Mm. Och det är ju verkligen centralt att ha en bra att göra listapp. Då så tycker jag ju att Microsoft To Do är en väldigt bra app om man har Office 365. Ett alternativ till den är ju Todoist. För egen del så använde jag Things. Det kommer sig utav att jag valde att göra listapp 2010 och då tyckte jag att den var bäst. Hade jag idag valt så hade jag förmodligen valt Todoist eftersom den har jättefina integrationer med till exempel hela Google-sviten. Sen så har vi Scanbot. Scanbot tycker jag är en jättebra app för att snabbt digitalisera fysiska noteringar. När jag sitter i telefon till exempel så plitar jag ner någonting fort på en lapp. Jag har post-it-lappar liksom, eller motsvarande. Men jag låter dem aldrig övernatta på kontoret. Det är nämligen när de övernattar på kontoret så de förökar sig. Okay. Så det vill man inte. Nej. Nej, utan efter ett samtal eller slut på dagen åtminstone, så de lapparna som innehåller intressant information för mig då, de vill jag ha kvar fast i digital form. Och då tycker jag Scanbot är ett väldigt bra sätt att använda det på. Det finns både till Android och till iPhone. Då blir det en PDF utav det. Mm. De som kör Windows, Office 365 och sådana saker, de kan ju då använda något som heter Microsoft Lens, motsvarande app för det. Mm. Sen så låt mig också då, ofta när man ska arbeta mer strukturerat så handlar ju det om att man inte bara att man ska skapa något nytt strukturverktyg som ska hjälpa en eller sådär, utan det handlar ju också
ofta att man ska göra på ett nytt sätt. Man ska i fortsättningen använda detta nya strukturverktyget, eller i fortsättningen göra på det här sättet och så då, va? Mm. Och då ska man etablera den vanan. Och det finns en massa olika sätt att etablera vanor och så. Mm. Men jag tycker ju att det är skönt att bocka av saker, och därför så trivs jag väldigt bra med en vanetableringsapp som heter Strides. Mm. Där man kan lägga upp de vanorna man vill etablera, och man ställer in med vilken frekvens man ska göra på det här sättet då, till exempel. Så att man vill gå och lägga sig tidigare på kvällarna för att man har lätt för att sitta uppe för sent, och så blir man för trött dagen efter så att man inte gör ett bra jobb som man skulle önska. Då kan man till exempel sätta en vana som handlar om att man ska gå och lägga sig en viss tid eller så. Eller en viss tid så ska jag ligga i sängen och läsa. Då får man bocka av, och så kan man skapa sådana kedjor, och så kan man se grafiskt hur många dagar på raken som man har lyckats med detta. Ah, en sån Seinfeldsk obruten kedja. Ah, Seinfeldsk. Ja, för han har ju en knep, han skriver ju varje dag. Han skriver skämt varje dag. Ah. Och då så ringer han in det på en kalender, och så han vill ju inte, han vill inte bryta kedjan. Jag tror att det är något avsnitt som handlar om det faktiskt. Coolt. Ja, hur som helst. Ja. Men så då kan man se det. Jäkligt intressant. Ja, den använder jag för olika grejer. Den ska jag testa. Och jag tänker att vi skulle kunna sitta och prata om effektiviseringen, egentligen ett helt nytt avsnitt. Du kanske kan komma tillbaka och prata om bara det en annan gång. Absolut. Och det jag tar med mig verkligen, ja, det är att samla, att göra listorna på ett och samma ställe. Det är nyckeln i allt. Ja. Och allt ner i att göra listan. Bryta ner dem i dag och eventuellt vecka. Ja. Och sen fokusera. Väldigt, väldigt viktig. Multitasking, big no-no. Ja. Sen hitta dina automatiseringsprocesser. Ja. Och för att hitta väldigt många fler så har ju du som sagt en podcast som heter Klart. Just det. Där man kan lyssna. Ja. Och sen har du böcker. Massa annat, ja. De heter? Jag har en bok som heter Klart, bli superstrukturerad på 31 dagar. Ett träningsprogram med att bli strukturerad på jobbet hittar man på strukturboken.se. Jag har en annan bok som heter Målmedveten, prioritera rätt och säg nej med gott samvete. Som handlar om detta med att prioritera. Att faktiskt konkret skilja på vad som är viktigt och bråttom. Finns på prioriteringsboken.se. Och så kommer då Förenkla på jobbet, gör det krångliga lätt. Mm. När kommer den? I höst? April. Ja. Och det finns ju massa ställen där jag delar med mig av utav ännu fler tips och sådär rullande i veckobrev, och det är podd och det är på LinkedIn och sådana saker, och allt det där hittar man om man går till en sida som heter stjernholm.com/mer. Stjernholm heter jag, .com/mer. Vill man ha mer så får man det på stjernholm.com/mer. Och Stjernholm, Stjernholm. Stjernholm, precis. ST Ivar Erik, inga gin, inga en. Och jag hade en annan gäst som är här som ger väldigt, väldigt mycket gratis, syns och hörs och ger sina bästa tips precis som du, och allt är så konkret, så jäkla härligt, och gör det med glädje, och jag sa stort, stort tack till honom för det, för det finns de som skulle kunna bara vilja att man ska köpa deras böcker eller gå på föreläsningar, vilket man också får göra. Ja. Men du ger väldigt mycket, som sagt, över 300 poddavsnitt, och det, jag vet att det tar sjukt mycket tid. Mm. Så jag vill säga det till dig också. Extremt imponerad, och tack för att du delar med dig, och jag vill verkligen uppmana de som lyssnar att, tycker ni det här har varit bra, tycker ni att Davids podd har varit bra, hans böcker och sånt där, hör av er till honom och säg tack. Och han finns ju på LinkedIn, så eller hur? Trevligt. Ja, men jag tycker verkligen. Vilken bra sak. Det ska verkligen uppskattas, för det är 2019, så är det tiden att ge och ge och ge. Och bra. Det är det du gör. Minsta tack uppskattar jag väldigt mycket. Mm. Alltså, alla mejl från mina läsare och lyssnare uppskattar jag jättemycket. Så David Stjernholm på LinkedIn. Du finns på Instagram också, vet jag. Facebook. Ja. Alla de kanalerna. Och sen stjernholm.com/mer. Mer. Det går inte att missa. Nej. Vi stänger igen loungen, och så tackar jag ännu en gång, och så hörs vi en annan gång. Härligt. Tack och tack. Hej. Ha det bra. Ciao. Tack. Yes, det där var samtalet med mig och David Stjernholm. Jag heter som sagt Taima Skafari. Superkul att ni lyssnade. Och för er som inte gör det ännu, så prenumerera gärna på den här podden så ni inte missar något avsnitt. Tycker ni det här är bra också, så får ni gärna ge oss 5 stjärnor i iTunes eller i podcaster-appen. Och sist men inte minst, så får ni ju såklart jättegärna gå in på Instagram och följa Loungepoddens konto. Jag heter Taima Skafari på LinkedIn, så vill ni connecta med mig där så blir jag skitglad också. Det är superkul att bredda kontaktnätet. Och sen så hörs vi nästa vecka, för då blir det ett riktigt intressant avsnitt. Ciao!